30 år av krig. 30 år av bilder som trängs i folkens minnen. Var det igår? Eller var det kanske för 1000 år sedan? Den franska kolonin. Landstigningen av amerikanska marinkårssoldater i Da Nang. Viet Minh, FNL. Allt flyter samman. Det franska kriget i Indokina och det amerikanska kriget i Vietnam blir till samma bilder när avståndet tillbaka i tiden blivit decennier. Ja, historien gör konturerna vagare. Vem minns idag vietnamesernas seger över fransmännen i Dien Bien Phu för 3 årtionden sedan? I 30 år har en förbluffad värld undrat: hur kunde detta lilla land först hålla Frankrike stången och sedan USA, jordens mäktigaste stormakt? Hade man studerat Vietnams historia hade man hittat svaret. Att Vietnam i 2000 år kämpat mot en annan mäktig stormakt, den jättelika grannen Kina. Sekel efter sekel seglade nya kejserliga flottor in i Alongviken och upp i flodmynningarna. Det var en 2000-årig strid mellan den stora och den lilla draken. De kinesiska herrarna strömmade ständigt ner från bergen i norr genom Langson och Cao Bang-passen. Nos ancêtres avaient dû élaborer une stratégie particulière pour qu'un petit pays puisse résister à une très grande puissance. C'est ce que nous appelons la guerre du peuple. Chaque village avait une milice populaire qui s'entraînait régulièrement. Chaque paysan faisait une période d'instruction militaire, puis rentrait cultiver la terre et en temps de guerre redevenait soldat. För 2000 år sedan hade Vietnam sin motsvarighet till frihetshjältinnan Jeanne d'Arc, systrarna Trung, som år 40 efter Kristus kämpade mot kineserna enligt talesättet: när fienden kommer slås också kvinnan. Den gamla kejsarstaden Hue är en kopia av förbjudna staden i Peking. Vietnam frigjorde sig från Kina omkring år 1000 och hade då varit ockuperat av kineserna i 1000 år. Den långa ockupationen har lämnat sina spår i Vietnam, som kineserna kallade Annam. I Hue möter Östra porten, Blå palatset, Drottningpalatset, pagoder och kejsargravar. Kina är fienden, men också föredömet. Kejsaren över Annam är himmelens son, liksom i Kina. Ämbetsmännen eller mandarinerna är inte adelsmän utan lärda som får sina tjänster efter inträdesprov. Förtjänst väger tyngre än börd. Men ordspråket säger att kejsarens myndighet slutar vid byns bambuhäck. Så är också deltabonden hjälten i Vietnams långa historia. I 2000 år har han odlat samma torva, plöjt efter samma buffla.
2000 år har han förvandlats till soldat när fienden kommer. I 2000 år har kvinnorna öst vattnet från risfälten med urgamla åtbörder. Folk med seg motståndsvilja, men också ett erövrarfolk. På 1400-talet intas kungariket Kampa och långsamt förintas hela Kampa-folket. På 1600-talet tar Vietnam Cochinchina, som tidigare var en provins i Khmerernas kungadöme Kambodja. De första fransmännen på de här avlägsna kusterna är katolska missionärer. Frankrikes kolonialföretag går först i korsets tecken. År 1787 tar den franske biskopen Pignot de Béarn med sig den lille prinsen Can till franska hovet i Versailles. Prinsens far har jagats bort från sin tron av rivaler. Men 1787 är två år före franska revolutionen. Det jäser i Frankrike. Ludvig den 16 har mera närliggande bekymmer än att hjälpa en vietnamesisk prins. Hur som helst tar han sig tid att underteckna det första fördraget mellan kungen av Frankrike och kungen av Cochinchina. Under ett århundrade far franska missionärer ut från sitt moderkloster i Paris till kejsardömet Annam. Där bygger de upp den största katolska kyrkan i Asien, näst den på Filippinerna. Katolikerna i Vietnam har gett kyrkan det största antalet martyrer sedan förföljelserna av de första kristna i Romarriket. 100 000 beräknar man. Under 1800-talet besöker Europa marknader för sin industri. Utan hämningar kastar man sig över Asien. Det blir en kapplöpning mellan Frankrike och England. År 1859 landstiger marininfanteriet i Cochinchina. Soldaterna intar den lilla hamnstaden Saigon som kontrollerar Mekongdeltat. Saigons äldsta byggnad är det gamla kejserliga posthuset. Under Napoleon den tredjes tid är Frankrikes flotta världens näst största och amiralerna drömmer om att bygga upp ett nytt indiskt välde. Efter biskoparna kommer alltså amiralerna. Rigaud de Genouilly, Le Grodier, Courbet. De första filmbilderna från amiralernas Cochinchina är från 1896. Å ena sidan kalescher, frackar och spetskjolar i tropikkvalmet. Å andra sidan nakna människor eller trashankar. Köpmän, äventyrare och upptäcktsresande. På det här fotografiet från 1869 syns unga marinofficerare på trappan till Angkortemplet. Det är deltagare i den så kallade Mekong-expeditionen som leds av kommendörkapten Doudard de Lagré. Expeditionens drivande kraft är kapten Francis Garnier. Officerarna vet inte att den ofantliga floden är hela 4000 kilometer lång och rinner upp ända bort i Tibet. De hoppas helt enkelt att med flodens hjälp nå fram till den jättelika kinesiska marknaden som Europa drömmer om. Expeditionen varar två år. Två år av ofattbara äventyr. De kommer verkligen fram till Kina, men på flotte, för floden är inte seglingsbar. På vägen utforskar de ett av världens underverk, Angkortemplet. Det är en kvarlämning av khmerernas stora rike vars kultur var hinduisk. Från ordet hindu kommer för övrigt Indokina, namnet på hela regionen.
Av Khmerernas rike återstår bara småkungadömet Kambodja. Det accepterar att bli franskt protektorat utan att expeditionens chef behöver avlossa ett enda skott. Med finns också en arkeolog, de la Porte. Han bländas av Angkortemplet, elefanterna och de små khmerdansöserna, symboler för Indokina under generationer framåt. Återfärden blir dyster. Godard de Lagré dör i dysenterie och hans män för tillbaka hans kista. Det går alltså inte att segla till Kina söderifrån via Mekongfloden. Marinsoldaterna gör ett nytt försök från Röda floden i norra Vietnam. De seglar in i Tonkinbukten och Halongviken med dess fantastiska skärgård. Ett förrädiskt landskap, skapat för fred, men sedan länge prisgivet åt krig. Tonkin erövras. En storstilad operation? Ingalunda. En serie överfall som görs av en handfull män utan någon särskild välsignelse från Paris. ...1873 intar Francis Garnier Hanoi med 100 man, men han dödas själv i ett bakhåll. 9 år senare tar kommendör Rivière citadellet i Hanoi och de viktigaste städerna i delta. Men också han blir dödad av pirater som stöds av kineserna. Kina gör fortfarande anspråk på överhögheten över Tonkin. I det här läget ockuperar amiral Courbet Formosa och bombarderar Fuzhou mitt emot på det kinesiska fastland. 1870 har andra kejsardömet fallit i Frankrike och ersatts av tredje republiken. Nu är Frankrike berett att löpa linan ut. Och med Gilles Ferry i spetsen för regeringen går man till anfall på alla koloniala fronter. Alors la droite traditionnelle était anticolonialiste à l'époque pour deux raisons principales. Premièrement une raison nationaliste car ça nous détournait de la ligne bleue des Vosges. N'est-ce pas? Nous préférons Strasbourg à Hanoï, il y a un discours du duc de Broglie sur ce sujet. Et d'autre part pour les milieux d'affaires, c'était perdre de l'argent. Il valait mieux investir en France, dans cette révolution industrielle, dans les pays sûrs, comme la Russie par exemple, beaucoup plus que dans les colonies. Vilka är det som vill skaffa Frankrike ett stort kolonialvälde? Högern, vapenhandlarna, bankirerna? Nej. I spetsen står en vänsterman, mannen bakom skolans frigörande från kyrkan, Jules Ferry, för sin politik kallad Tonkins betvingare. Ce qui fait que paradoxalement, dans les débats du Parlement, puisque la politique se faisait à la Chambre des députés, quand Ferry est mis en danger sur son affaire.